Just ge mig på en av de låtarna som blev kändast faktiskt. Barn av vår tid. Uff. Vi är barn av vår tid. Vi är barn av vår tid. Är du rädd för ditt eget barn, lilla mamma? Våra tids för dig. Våra tids för dig. Det är att slå pensionärer på käften. Mamma, fackbolagen kommer snart. Och då blir det en jävla fart. De har fått betalt för att jaga unga. Gården är stängd för länge sedan. Snuten jagar tonårsgäng. Natten är så. Tingetrasan vandrar mellan husen. Tingetrasan tänder alla ljusen. Tingetrasan tar mig till ett annat land där jag kan vara. Sitter hemma framför tvn. Brorsan sitter antagligen bredvid. Lika bra att ta sig ner till Ebas torg. Där kan vi låta betongen. Gasa, sniffa och flumma. Där kan vi segla på morgonen tillsammans. Come on my darling, vi glömmer vart Svensson sätta hårt mot hårt i våran stil.
Det är det väl. Det blev ju det. Tack.